Det här är ju en följd av en medveten politik som tidigare regeringar fört, inte minst Socialdemokraterna som satt i åtta år, där man har tvingat på det svenska folket ett mångkulturellt samhälle, massinvandring och så vidare som har skapat de här förorterna med segregation, splittring, utanförskap och eskalerande våld. Och nu har vi resultatet och några av oss har försökt varna för den här utvecklingen i så många år. Men man har, man har inte lyssnat på oss, man har hånat, man har förnekat, man har smutkastat och nu har vi Resultatet. Jag kikade på en liten debatt i SVTs Aktuellt på tisdagskvällen mellan socialdemokraten Ardalan Shekarabi och sverigedemokraten Rickard Jomshoff. Det handlade om det eskalerande gängvåldet med bombningar och skottlossningar. Det var minst sagt intressant att bevittna. Vill ni att jag sammanfattar åt er? Jag tror vi måste göra tvärtom. Vi måste släppa all form av prestige. Släpp det här politiska spelet om att det var ert fel eller det var ert fel, utan... Vänta, vad händer här? Sitta tillsammans, alla partier i riksdagen, och med hjälp av alla de experter och alla de professioner som dagligen bekämpar brottsligheten identifiera vilka åtgärder som vi kan vidta här och nu. Så nu duger det att samtala med alla i riksdagen? Att släppa prestigen? Nu, efter alla dessa år av intelligensbefriad mobbning mot de sverigedemokrater som hade rätt hela tiden. Såklart han vill att partierna ska sluta skylla på varandra när det är totalt omöjligt att förneka att det är de som ligger bakom problemen som nu behöver lösas. Men tror han på fullaste allvar att Sverigedemokraterna skulle vilja ta hjälp av de som har skapat problemen för att lösa problemen? Deras lösningar är ju vad som har lett oss hit. Deras lösningar är ju problemen. Det vi måste fokusera på, vilket ansvar kan vi ta som politiker, oberoende av parti, för att hantera situationen här och nu och skydda våra medborgare mot de här fruktansvärda brotten? Jo, men det är precis det jag är ute efter. Jag vill ju ha, jag vill utkräva ansvar. Och jag vill utkräva ansvar av tidigare regeringar, inte minst Socialdemokraterna, för att ska vi kunna lösa problemen så måste vi någonstans också förstå hur de har uppkommit. Det är klart att det här är ett importerat problem till stor del. Men det, det, det vågar och vill ju många partier att inte erkänna. Shekarabi säger ju inte ens emot när Richard Jomsav påpekar att bland annat Socialdemokraterna har tvingat på svenska folket mångkulturen som har lett till de här problemen. För att han kan ju såklart inte säga emot för han vet att Jomsav har rätt. Men ändå. Ändå känner han sig berättigad att få vara med och bestämma. Att jag pekar på att det är ett importerat problem, jag pekar på den stora invandringen. Det är också för att ska vi kunna hantera det så måste också de här människorna som ofta har en annan bakgrund också i möjligaste mån utvisas till Sverige. Vi måste se till att de människorna som inte kan bo här, alltså som inte skämtar sig, ja men primärt kriminella, men de som inte vill vara en del i vårt samhälle, ska inte vara i Sverige. Vi måste ju bryta ner de mångkulturella samhället. Det sista vi behöver i det här läget är splittring i vår nation. Det vi, det, vi behöver, det vi behöver göra vi det är att samla det. hela vårt land. Det som har lett oss hit är ju Socialdemokraternas lösning. Problemskapandet är deras lösning. Men vi måste samla hela vårt land. Det spelar ingen roll var du kommer ifrån. Det är viktiga är vilka insatser du gör för vårt land för att vi ska ta oss ur den här krisen. Och den första gruppen som måste ta ansvar, är vi politiker. Vi har ju, ju lyft fram ett antal förslag som går att genomföra här och nu. Nej hej, du checkarabi. det kan du fetglömma. Ber man problemskaparen om hjälp, då är man dum i huvudet. Så splittring. Sverige är ett splittrat land idag. Det är ett segregerat land. och det, det finns en anledning till det och det är er politik som har skapat den här situationen. Och sen vi kom in i riksdagen 2010 så har vi lagt fram ett lång rad förslag. Vi varnar för det här. Man har röstat nej till det här konsekvent i riksdagen, inte minst i ditt eget parti. Man har förnekat det, man har ljugit och man har smutskastat. Och nu står vi här. Jag kräver ansvar. Mm. Är ni skyldiga till den här situationen, vilket ni är, då, då ska inte ni lösa den. Det klarar ni inte av. Du är med och styr över vårt land idag. Är det inte helt bisarrt att se Ardalan Shekarabi stå där utan att skämmas och säga att han ska få vara med och lösa problemen som han har varit med och skapa? utan att de har ändrat uppfattning om det som i grund och botten är viktigt. Det vill säga. Vi måste nedmontera det mångkulturella samhället. Det är det som är grunden till allting. Alltså den politik ni själva skapat.